Vet du. Det är det som är det coola. Vi ska inte hålla på och... Vi kör en version i alla fall. Ja, det gör vi. Bye. Kaffebröd och tårta som smyckats med små ljus och en likör av bästa slag. När hon lägger på en duk det finaste hon har, så ringer på hennes telefon. Hon blir glad och lyfter luren, hör rösten på en karl, hennes all. Inte komma från. Det tog fel på vilken dag det var. Nej, det gör ingenting om det är något bara ring. För jag finns ju här var jag. Vi tar från finservisen, den med små violer. Fint.